Hej, Fredrik Presto här. Idag kommer ett experiment med minne. Om du känner till det här experimentet, DRM-experimentet kallas det för, så kommer det förmodligen inte att funka på dig. Men titta färdigt i alla fall, för efter själva experimentet så kommer jag prata lite grann om vilka implikationer den här effekten får. Om du vill veta mer om hypnos, NLP, mental träning, smarta tips och tricks, roliga saker du kan testa, så prenumerera på min kanal. Så, själva övningen då. Jag kommer att läsa upp ett antal ord och du försöker komma ihåg så många som möjligt av dem. Så då kör vi igång. Vila, filt, slumra, sömnig, trött, säng, tupplur, vaken, kudde, natt, gäspa, snarka, vakna, dröm, täcke. Och nu vill jag att du bara en kort stund tänker på någonting helt annat. Så till exempel tänk på: vilken är den fjärde sista bokstaven i alfabetet? Bara fundera på det nu. Behöver inte tänka på det längre. Utan nu kommer jag läsa upp ett antal ord igen. Och du bara försöker komma ihåg. Fanns det ordet med? Eller inte? Så ja eller nej. Trött. Vaken. Gäspa. Dröm. Sömn. Sova. Så om du kommer ihåg ordet sova eller ordet sömn, eller båda dem, så hade du faktiskt ord som inte var med bland de jag läste upp från början. Den här effekten bygger såklart på att alla andra ord jag läser upp kretsar kring sova och sömn. Och därför kopplar hjärnan ihop det och får för sig att det måste ha varit med där. Kanske ännu mer fascinerande, för några år sedan så gjorde psykologen Julia Shaw ett experiment. De tog frivilliga som hon hade fått lite bakgrundsinformation från deras familj om minnen, saker de hade varit med om under barndomen och så. Och så bad de här personerna berätta om den här gången när de var på Disneyland till exempel. Berätta om den här saken och den här saken. Och sen så långt till då en sak som inte hade hänt. Kan du berätta om den gången när du blev arresterad av polisen och hamnade i häkte? Och de flesta säger då, arresterad av polisen i häkte, kommer jag inte riktigt ihåg. Ja, det hade med någon skolfest att göra. Ja, jag kanske blev osams med någon där, ja. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men ju flera gånger de tänker på det här, särskilt om det får gå lite tid och om de sen kommer tillbaka, så börjar de faktiskt komma ihåg de här sakerna och börjar berätta detaljer om saker som faktiskt inte har hänt. Och grejen är också att sen när de har berättat tillräckligt mycket om det här minnet, så fungerar det exakt som ett minne. De kan alltså inte skilja det från andra minnen. Vad 17 betyder då det här? Ja, våra minnen är inte inspelningar av verkligheten som vi bara tar en titt på och kommer ihåg. Utan det är faktiskt en aktiv process att minnas. Man vet också att saker i en situation när man minns påverkar minnet. Så om jag sitter här och ska tänka på ett minne och samtidigt så kör jag förbi en brandbil utanför, så kan jag lägga till färgen röd eller någonting som inte fanns. Så fungerar det också. Och vad betyder då i sin tur det? Ja, vi skulle ju kunna tänka oss att om vi blir ombedda att berätta om jobbiga saker som har hänt tillbaka i tiden, så kanske det faktiskt inte alltid är sant. Om du skapar ett minne från din barndom bara i fantasin om hur du klarar av något svårt problem eller löst en utmaning, så börjar hjärnan tycka att jag är en person som klarar av utmaningar och löser problem. Vilket kan vara till stor nytta för dig idag. Dessutom, om vi använder hypnos, så blir för de flesta vår fantasi mycket verkligare. Så om vi försöker hitta minnen med hjälp av hypnos, så kan vi inte alls vara säkra på att det är riktiga minnen, men vi kan uppleva det som det. Det finns metoder för att få fram minnen, men man måste vara väldigt försiktig med att inte, så att säga, kontaminera dem. Man får inte säga någonting som har med själva minnet att göra, för då börjar hjärnan direkt fantisera utifrån den instruktionen. Så det verkar som om minnen mera är en aktiv process än en passiv. Det är inte så att vi bara spelar upp någonting, utan vi gör någonting när vi minns. Okej, jag tycker sånt här är spännande. Hoppas du tycker det också. Kommentera gärna här nedanför om du har några tankar, idéer. Prenumerera på min kanal om du vill veta mer om hypnos, NLP, mental träning och sådana saker. Och tills vi ses, hörs eller träffas, ha det bra.